Hej! Idag tänkte jag gå igenom några nya funktioner som handlar om varor i Mercy. Jag är inloggad nu i Mercy och jag går till varor. Här söker jag fram en vara. Vi kan ta den här grekiska yoghurten som jag ser här. Och här finns nu en ny rad som heter visningsnamn. Syftet med visningsnamn är att det ska visas på etikettutskrifter för recept och maträtter. Och eftersom man kan lägga till visningsnamnet på systemvaror så behöver man inte göra en kopia på systemvarorna som man har gjort tidigare. Så här kan jag alltså öppna låset och jag kan skriva in det namn som jag vill ska synas på etiketten. Och jag trycker på spara och lås. Det valda visningsnamnet ligger kvar tills man väljer att ta bort det. Nästa nyhet som vi ska gå igenom handlar om att man kan redigera innehållsförteckningen på en vara redan på varunivå. Och man slipper alltså redigera på recept- och maträttsnivå så som man har behövt tidigare. Det här innebär en väldigt förenkling och minskad administration för våra användare. Jag står här på grekisk yoghurt och under produktdata här så hittar jag min innehållsförteckning för den här varan. Och här ser vi att mjölkprotein står ju med små bokstäver och det här vill vi naturligtvis ha med stora bokstäver. Och då kan vi gå till den här nya fliken som har kommit som heter innehåll. Här har vi då möjlighet att redigera innehållsförteckningen genom att öppna låset. Och så kan jag sudda ut mjölk och skriva det med stora bokstäver så som jag önskar. Jag stänger och sparar. Och sedan för att se att det här har slagit igenom på recepten så går jag till fliken ersätt. Här kan jag se alla de recepten där den här varan finns. Så jag går till exempel tzatziki. Trycker man på pilen så hamnar man på receptet tzatziki. Och även här finns det då en innehållsflik. Vi klickar på den. Och vi ser här att det har slagit igenom hela vägen. Mjölkprotein står med stora bokstäver.